Och det här med odlandet, hur gör man nu då? Alltså om det är så att man ska ta tag i en riktigt stor trädgård till exempel, så tror jag det farligaste, lyssna nu, det farligaste man kan göra det är att börja dutta. Man åker iväg lite till någonting och så köper man 3 stycken små saker och så gräver man ner dem någonstans. Jag tror att det viktigaste med odlandet, om man nu vill nå någon form av gestaltning i trädgården, så är det att rita. Sätt er ner och rita. Ni behöver inte vara några duktiga konstnärer på något sätt. Sätt er ner och rita upp en plan. Och den behöver inte ens gälla bara det året. Gör en major plan så ni kan jobba vidare år från år. Så ni har en linje. För annars så finns det en tendens att man duttar och duttar. Åh, vilken fin liten rosa blomma. Så pillar man ner den. Nästa år så undrar man, vart satt jag den där blomman? Lova mig, en plan. Sätt er ner och rita. Ni kommer att bli så nöjda.